välkomna till GTA på Dunderspelar. Walter Cam, Adrian Cam, Andreas Cam. Ingen inlevelse där. Du passar så att du skjuter dig. Gör inte. Vad ska vi köra idag, Andreas? Idag ska vi köra ambulansos mot helikopter. Por favor också. Por favor ska vi inte glömma bort. Kolla vilken ointresserad uggla det här. Så jag ska liksom försöka putta ner Adrian så många gånger som möjligt bara. Ja, vänta, vänta, okej. Nu kör vi. Adrian får såklart försvara sig i vanlig ugglestil. Ja, det är ju så. Det är ju så, vet du va? Du kan inte bli annat än nej. Lyckas ni få ner mig så får ni börja jaga mig och Adrian får skjuta mig ner på marken. Lyckas jag få ner Adrian nu så får han bara klättra upp igen. Jag kan ju inte göra så många evasive maneuvers. Alltså, nej. Jag kan ju inte rulla gärna för då ramlar jag av. Nej, det är jag som får väja helt enkelt. Ja, precis. Alltså shit. Nu kommer jag här. Vad ska vi ha för närmare musik? Ju närmare du kommer ju lättare headshot. Nej du, det blir ingen headshot där inte. Adrian, kolla på här då. Nej, ni svängde. Ni svängde. Nej, vad fan bytte jag var? Nej. Adrian! Adrian! Hoppa på igen va. Ska jag liksom byta till musiken? Jävlas med honom. Ska jag byta till musiken? Åh, den där sånt. Skjuta lite såhär bredvid. Du ligger illa till, Walter. Säger jag. Nej. Åh, såg ni det där då? Såg du det där då? Du ska se. Hade du haft en co-pilot så hade den dött där. Du, hade du varit min co-pilot så kommer du dö nu. Ah, shit, pommes fritesen! Det är liksom där så förutsåg jag att jag skulle krocka. Krascha. Där är den där satt den skulle, tror jag. Jävla bra, du tror att du är så jävla bra, Adde. Åh, den där måste ju varit mumma! Mumma, montro. Alltså, så du är så riktigt nära på att dö. Jag är inte nära på att dö. Mumma! Oj. Åh nej, nu har det ändrats till att ni ska ta mig då. Men tar jag Adrian så är Adrian nere på marken. Stridsvagnen. Och då ska Adrian och jag ta Andreas istället. Stridsvagnen. Ja, mumma. Alltså det här måste vara så lätt för dig. Åh, bumpern åkte av. Helvete. Försöker du skjuta ihjäl mig? Alltså det var enkelt. Hoppa upp du där så kör vi. Okay. Jag vill testa. Ja. Jag hoppar upp där. Man kan ju inte röra sig så mycket när man är där. Det är jävligt kul att vara där. Ja. Nej. Fan, tog du mig från det där hållet? Long range, motherfucker. Okay. Adrian är it. Jag adopterar han är platsen. It. Kommer jag tillräckligt när en helikopter kommer jag ta en. Här är Walters remains. Jag kommer ihåg det som det var igår. Ett näsblod. Vart är du? Det gäller ju att jag ser dig också. Nej! Andreas dödade mig, vad fan? Oj, här poppar min disk ut. Jag kan undvika att köra på er förresten, det blir roligare. Ja, du säger det va? Nej men alltså, det blir så enkelt annars, känner jag. Okej, Walt. Du dödade Andreas. Nej, Adrian menar. Så jävla likadana namn va? Alltså, det är inte ens nästan lik. Nej, jag ramlade av. Nej, du ploppar. Alltså, jag höll på att headshotta dig, men du ploppar bara bort. Jag trillade av! Men du kan ju inte, vad tar du dig till? Din pegasate. Kom nu din lilla Pegasus. Åh, det såg ut som att det var en dickshot. Du ska sussa gott Pegasus. Alltså jag försöker använda Gears of War snipe-tekniken när man drar över. Ja, du vet den här tekniken. Ouch! Jäklar! Ouch! Jag har ju blivit någon muskedunder guru. Jag måste säga att du leder ju det här game-modet. Jag måste ställa mig där som du ser till detta. Nej, du står till fett död. Nej! Ja, vad var du? Vad fan, jävla... Flintstones! Vinter Flintstones! Ingen jävla Flintstone. Ja, vad var du? Ja, vad var du? Yeah, my neck of the woods. Nej. Åh, jag tror jag hade av en nagel på det där. Ja, troligen. Ja, ni tror att ni kan ta mig. Nej, upp igen. Fan. Helvete. Nej. Headshot. Fuck. Jag måste berömma Andreas som vet precis när han ska köra så att Walter inte kan få. Ja. Headshot. Fuck. Ge mig headshotet nu. Hur ska du headshot? Jag fick med jabba dabba du. Jag säger jabba dabba. Amen. Du. Nej, du får inte sno min. Jabba dabba dubbel du. Nej, det där var ju fan headshot. Nej! Vinter Flintstones. Ja men röven. Varför ska Adrian ha ett avsnitt? Jag vill ha ett avsnitt. Jag hade ett avsnitt för så länge sedan. Länge sedan.
har ditt avsnitt för länge tid. Alltså jag får ju in dem headshot. Blacka, blacka, blacka. Det är alltså ljudeffekten man gör från en en headshot av mobil. Japp. En liten kul pepplare. Nu är du död. Okej, ladda om, skopa in. Det är dubbelt in. Upp för mig. Pang! Okej. Jag är lite rädd. Ladda om, skopa in. Pang! Fan vad jag... Nej, jag trillade om! Ja. Men det är så sjukt att se en ambulans på åka runt. Men det blir lite... Det står Los Santos Fire Department på den. Va? Pow! Ah, satan. Gang attack! Gang attack? Ja, det blir bara roligare. Pang! Oh, alltså du lever på lånad tid, brush! Du! Brush! Du lever på lånad, brush! Du, jag hoppar upp snart på den där. Nu jävlar, kom! Nej! Ja, Andreas bara åker iväg såhär som en elak pappa som såhär bara, ja, ska du gå in? Ska du gå in, bilen? Nej, en elak pappa, Walter, så gör hon inte alls. Ska du gå in, ungen? Ja, åker de iväg. Ska du, nu är det dags att gå in. Hej då, Adam! Nej! Fuck! Åh, oh, Andreas, du räddar mig. Åh, ja! Åh, tack. Ja, men röven! Nej, alltså det här är så, jag vet inte hur det känns för er tittare, men för mig är det väldigt intensivt. Kaktus. Jag sköt på en cacti. Ja, jag gömmer mig bakom honom. Alltså, bulletproof. Bulletproof cactus. Alltså, jag vill, nej, du sköt sönder en cactus. Men. Nej. Oh, nej! Yeah, fucking min cactus. Nej! Vad är du? Alltså, vill du byta av mig? Jag vill testa att skjuta på dig. Nej, jag kommer döda av dig. Det är det som är reglerna. Tror inte du att jag kan ta det, eller? Så jävla... Flätt! Röven! Nu ska jag upp här. Oj, jag känner mig utsatt. Jag känner mig utsatt. Du är väldigt... Nej, men sluta snubbla! Alltså, röven. Vad? Alltså, det ser så kul ut när jag glider runt på. Alltså... Du... Nej! Alltså röker! Rökig röv. Ja, jag står så jävla dåligt nu. Hej då, Adam. Nu, jag känner det. Åh, men vad fan! Siktet var rött! Det var rött! Det var så jävla rött, siktet! Mm. Nej! Hur dålig är jag? Va? Åh! Jajamän, där var du! Alltså, orka bort det. Jag måste hoppa upp här. Nej, jag hoppade av. Fan. Nu har jag chansen. Vart är ni? Vi kommer till dig, Walter. Vi kommer till dig. Ja, gör det. Alltså, kan jag headshotta dig härifrån? Försök, mannen. Åh! Oh, shit! Ja! Min tur! Oh, jag är så min taggad på att söka revansch här, alltså. Det här var ganska kul, tycker jag ändå. Det var ganska kul. Ja, vart är du? Down the road. Down the road. Nej, du kan inte köra på. Det flög kaktusar på mig. Ja, det klarade av när jag körde på kaktusar. Nej, de flög inte på honom. Ah! Men. Vad gör du? Jag ramlar av om och om igen, va? Down the road. Ah! Du kan få en till chans om du vill. Alltså nej, upp på den där. Jag ska fan bevisa mig själv. För nu får det bli allvar. Ba-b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 a
städa av förresten. Ja. Jag sitter ju inte ens uppe på. Ja, men snuten är efter mig. Jag måste ju ta varje liten chans om. Men, alltså det är så svårt. Du bara studsar runt. Nej, upp här. Yes! Jag är så redo för revansch. Ja, det där. Det var lite fuskigt sätt att göra det på. Men jag tror att alla våra tittare röstar på mig. Woo! Jävlar! Det är så sjukt. Nej! Ja, Andreas. Slytherin. Slytherin? Men, ja, fuck! Ja. Det ska vara jämnt här. Fuck! Hur? Alltså, jag kör ju med kontroll. Det är mycket svårare, jag lovar. Ha! Men är det svårare? Du måste ha victory. Olala! Aj aj aj, vad bra. Där, olala, aj aj aj, vad bra. Där har vi av den. Har du inte skjutit än? Nej, men alltså det är så svårt. Det är så svårt när man har kontroll. Aj, kom tåget. Jag väljer sida. Nej, jag dog. Ja, det var jag som summonade tåget. Oh, fuck you. Det känns som om du dödar mig nu. Åk mot vet det, åk mot helikopterna nu, för att nu vill jag ha en helikopter. Ja.
Jabba dabba du. Alltså, jabba dabba du. Det var ju Andreas som körde bättre när han hade dig på. Andreas fel allting faktiskt. Hämta en helikopter om du vill. Jag ska helikopter upp den här skiten. Eller ska jag? Jag ska ringa någonting. Mäkta intressant. Boom! Men snälla, jag ringer ju. Jag ringer ju. Ja, du vill inte skjuta på mig då. Alltså, det här är mitt avsnitt. Ja. Så bra för mig. Du. Det går så bra för Adrian. Nej, jag ringde fel. Kornet, jag har dig på kornet. Spring då, Walter. Ringde ju fel. Spring då, lilla teon. Kan jag få spring då. Kan jag få skjuts eller? Spring då. Ja, skjutsa mig. Det är så här. Är den här stoppat? Bulletproof? Bulletproof. Pow! Okay. Försöker du headshotta mig? Ja, jag försöker göra det. Ja, tack för skjutsen. Det var jättekul att komma hit. Jag tänkte gå av här. Kan jag få gå av? Tack. Oh, ett premium flygfordon. Ja, det var den jag spanade fram det. Aha. Jag kan ju mina små grejer. Swift Flying Bravo heter den. Flying. Då känner jag mig redo för att... Ja, nu känner jag att det här... Är det, här Andreas, det här är final stand. Är det här final stand? Det här är final stand nu. Ah! Det är att det kommer vara så jävla lätt för dig. Fast jag lever. Du lever. Jag upp lever. Igen. Jag bara skadebet dig. Lever som en pastej. Oh, leverpastej då eller? Ja, oh, man kan ta in julen på den här också. Fast det är lättare att träffa dig för jag har julen ute kommer på. Jag vet inte vilken taktik jag ska ha. Om jag bara ska dö. Damma iväg några dö. Eller om jag bara ska hålla dö. Den tills jag ser bästen i vita ögat. Här kommer bästen. Du är vita ögat. Bästen från Vilda Västern. Oj, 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 oj. Kom hit din lilla usten med resten. Här kommer bästen. Okej, ladda om, ladda om, ladda om. Det kändes som jag var lite för lurad. Lurad? Jag är aldrig lurad. Ni trodde att jag var lurad. Men alltså, Andreas är för bra på att reglera. Åh! Oh, rotebladen, motherfucker! Oh, alltså, jag vill bara få in träffar nu. Du klarar dig. Mal bara ner den där jävla helkopeten nu. Du, nu så kommer jag rakt på här. Da-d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 a
Slutändan så vinner Walter allting. Vinner? Ja, det är klart som korsband. Jag vinner. Alltså, jävla, du gjorde en bula på min bil. Jag är bulor på Andreas bil där också. Det är kom då, Andreas, kom då. Aha, du, det kändes ändå som jag vann den här. Ja, okay. Ja, jag vann. Du är inte värdig vinnare. Du är snuskig vinnare. Jag vann. Jag vann allting. Jag är så jävla glad. Men du sa av att jag skjuter på dig. Nej, jag skiter dig fullständigt. Ära! Ära! Fuck are you, Walter? Fuck paramedics är här. Nej, det här, jag tyckte det här var väldigt roligt faktiskt. Ja, det var roligt. Vi syns väldigt snyggt jobbat där, snart Andreas. Snart i ett annat GTA-avsnitt. Måndagar, onsdagar... Död! Fan, måndagar, onsdagar, fredagar släpper vi GTA. Ja. Så syns vi. Ska vi se den här fighten bara. Granater! Granater! Kör hård, granater! Haha, nu dör han. Glöm det. Toodles! Hejdå. Hejdå.